Kenta känner ju folk att det är en av oss. En lite luffare med mycket hjärta. Ja, jag kan inte värja mig mot den typen av sång och inte de texterna heller och den typen av style på musik. Men hur skulle du vilja förklara anledningen till att du har överlevt? Jag brukar göra en motfråga, hur fan har du överlevt? Om du förstår vad jag menar. Man äter och jobbar om dagarna så överlever man ju, eller hur? Kraftiga vindar. Just idag är jag stark. Just idag är jag bra. Jag har tro på mig själv. På min sida. Jag har väntat så länge på just den här dagen. Skönt att det